2015. Åtta hästar tar plats bakom startbilens vingar. 3 miljoner väntar vinnaren. Strax start. Invändigt nummer 1, Magic Tonight, som utan problem försvarar ledningen. Längre ut i banan kommer nummer 5, BBS Sugar Light, liksom nummer 6, Mosaic Faith. 2 Royal Fighter ner i rygg på ledaren. Sedan som 5, nummer 3, Maven. Som 6, nummer 4, Nuncio. Näst sist 7, Timo K. Allra sist nummer 8, Vansen. 6 Mosaic Faith tvingas ta positionen som meta i andra spår. 4 Nuncio kvar ut i tredje spår. Andra ytter för 5 BB Sugar Light. 3 ytter 3 Maven. 4 ytter 7 Timo K. 5 ytter 8 Vansen. Mardröms inledning för 4 Nuncio. Samtidigt som 1 Magic Tonight passerar 500 meter. 0-8-9. Och Ludde vill inte släppa ner Stefan Melander nu, så nu blir det fortsatt högt tempo. Fördel, gigantisk fördel förstås, Magic Tonight. Ja, det är klart, men BB Sugar Light får ju loppet. Maven, får se vad hur han gör om han törs gå ut. Han måste gå ut i rygg på Nuncio naturligtvis. Och nu är 5 BB Sugar Light fastlåst som 2 i andra spår. Timo K går med som 3 i tredje spår. 1 Magic Tonight närmar sig passeringen för 1000 meter. Snett ytter, 6 Mosaic Faith. 0-9-9. På väg in i slutkurvan Magic Tonight i sin picka, snäppiga stil med 6 Mosaic Faith utvändigt. Först i tredje nummer 4, Nuncio. 2 i tredje spår nummer 3, Maven. Fast i andra ytter nummer 5, BBS Sugar Light. Fast i rygg på ledaren, nummer 2, Royal Fighter. 3 i tredje spår nummer 7, Timo K. Fast i tredje inner nummer 8, Vansen. På väg ut i slutkurvan, 1 Magic Tonight leder. Utvändigt finns nummer 6, Mosaic Faith. Längre ut nummer 4, Nuncio, som hängt i tredje spår hela loppet. Mosaic Faith utmanar ledaren. Här kommer 4, Nuncio. Ännu längre ut kommer nummer 3, Maven. Mosaic Faith avgjort gentemot ledaren. Kan han stå emot Nuncio? 3 hästar på linje. Invändigt kommer nummer 1 Magic Tonight. 1, 6 eller 4. Det är Magic Tonight! Oj, oj, oj. Men vilken lopp. Och Nuncio. Mosaic Faith och Nuncio. Nuncio tredje spår runt om. Det här är... Och Ludde såg ut att gå mot vinst och det var 75 kvar. Ja, men det är Örjan. Det är Örjan. Han är alltid det där lilla... Ja. Och gissa hur skötaren till Magic Tonight mår just nu. Det är helt sjukt. Helt sjukt. Hur många vinnare fanns det inte bakom Magic Tonight? Ja, De var fastlåsta, de var tappra. Mosaic Faith utvändigt om ledaren. Nuncio hängde i tredje spåret. Ja, hela loppet. Har vi någonsin sett en häst gå i tredje spår i elitloppet och bli slagen med en halv längd och i 3 mål? Nej, jag har inte varit med. 4 år gammal, vad är det här för något? Det är... Den prestationen är fenomenal, den är femstjärnig. Men vi måste ju hylla Magic Tonight också. Absolut. Som Roger Wahlman framför.